Jag heter Tarek Taylor och jag är ambassadör för Malmögirot. Ja, alltså min relation till Rosengård är väl sådär lite spretig. Min pappa bodde här för ett antal år sedan, 10-15 år sedan, andra sidan Amiralsgatan. Här ute hittar man saker och ting som är anpassade efter alla kulturer. Och man hittar styckningsdetaljer, man hittar råvaror som man normalt sett inte hittar i andra butiker. Så hit åker jag när jag ska hitta något speciellt, eller jag bara vill träffa jäkligt trevliga människor. Alltså, mitt matintresse väcktes nog ganska tidigt. Jag började baka där hemma och hade sådär drömmar om att bli konditor och så vidare. Så senare åren, så både min mamma och min pappa och min morfar var alla fantastiska matlagare. Alltså Malmös nationalrätt måste ändå bli falafel numera, tycker jag. Jo, den har vuxit sig, den har tagit fäste. Jag älskar Malmö, har alltid gjort. Tycker det är en underbar öppen stad. Kom igen nu Rosengård, så cyklar vi Malmögirot den 24 maj. Det kommer att bli kanonväder, jag lovar. Kom igen nu Rosengård, så cyklar vi Malmögirot den 24 maj. Skit i om det regnar, nu ska vi inte säga vad dum jag är. Det blir kallt.